Hej och välkomna till avsnitt 4 av Ostpodden Takes on IK Sirius. Fortfarande inte så mycket på transfer-delen av den här serien. Det kommer, jag lovar. Det är svårt just nu, alla spelarna tittar på är på lån. Vi kan ju inte köpa de absolut bästa spelarna, det går inte. För vi har inte tillräckligt mycket pengar. Vi måste köpa unga spelare som kan, så att säga, vi träna upp så att de blir bättre. Så ser det ut. Så därför kommer vi spela den här matchen mot Ålesund istället. Den här, och sen så får vi se vad som händer efter matchen. Nu hoppar vi in i den, får vi se hur det går. Vi som sagt förlorade ju förra matchen här. Så här vill jag att vi ska spela i vårat vita kit. Förlorade ju förra matchen. Jag tror att vi börjar med samma som vanligt med Gustafsson där, han har spelat så bra. Förlorade förra matchen. Snöpligt, var ju uppe 2-0 och sen gick vi ändå och förlorade. Får se hur det går. Jag hoppas på vinst nu. Det vore väldigt jobbigt perfekt så där med San Siro-arenan. Norskt lag Ålesund FK. Kul. Med lite så här lite skandinavisk rivalitet. Då sätter vi igång. Upp med bollen direkt. Perfekt. Så skönt så här på San Siro när man inte ser nästan någonting för att solen är så konstig. Gud vad skönt. Skulle man kanske ha valt att man skulle ha spelat på kvällen istället. Men det gjorde man inte. Skottet. Jarro! Oj! 3 minuter in. Som vi gör här i Sirius. Vi bara liksom betar av målen ganska tidigt. Och sen släpper vi in senare innan matchen. Gud vad bra han vände. Backarna följer ju inte med ordentligt där alltså. Oj, oj, oj. Vecchia. Jag har ju precis satt honom på träning. Hansam, Lundholm och Ogbo har ju satt på skottträning här. Får se hur det spelar ut sig om några veckor. När de förhoppningsvis går upp i det lite. Lite bättre. Så, oj, oj, oj. Häng med nu, häng med nu. Stå, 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 stå. Bort med bollen. Bra. Och så in i mitten. Och så vidare. Och så vänd, vänd. Nej. Vecchia tillbaks. Kämpa nu, Stefano. Så är vägen. Upp, in i mitten. Årets touch av Niklas där. Snyggt. Stå, stå, stå. Oj, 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 oj. Bra. Oj, oj. Mm. Nu har jag hoppat Josh. Kan bli svårt det där. De löper ju igenom så fint. Mina backar följer inte riktigt med. De är ju långa, bra i nickdueller, men de är inte de snabbaste spelarna. Oj, ännu en bra räddning. Ska det här bli svårare än vad jag tror? Jag kanske bara hade tur första sekvensen där. Kom igen nu. Och så nickar vi bort. Ut och ta bollen. Bra. Snyggt. Bekvämt tar han bort. Bra. Bra, Max. Så ja. Och så vidare dit. Så kan vi vända in. Finta bort han totalt. Vidare. Behöver vi ändå någon att spela till. In i mitten. Vidare till kanten. Vidare så. Slå bollen fort. En touch. Kämpa hem. Kämpa, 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 kämpa. Nej, nej, nej. Bra täckt. Bra täckt. Så. Bort. Bort med bollen. Bort med bollen. Nu är det liksom 7 skott på mål redan. Det kan de inte ha haft. 7! Ja, det är målen som räknas. Bollen är rund. Går på för hårt. Går på för hårt. Täck, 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 täck. De här lobbskotten igen som de gillar. Försöka lägga in den. Lite finessigt istället. Där, ja. Där måste du ju möta bollen Ogbo, va? Det vet du ju. Så vidare. Snyggt till Karl Larsson. Och så gör löpningen. Vidare. Så stannar vi. Och så väntar vi på passen. Lägg in i mitten. Men inte dit. Varför ska bollen dit? Du har ju passningen bredvid dig. Oj, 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 oj. Pojkar, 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 pojkar.
Får vi se. Oj, oj, täck av, täck av. Offside. Perfekt. Offside-fällan fungade precis som planerat. Skönt. Enkla passningar. Akta rygg. Akta rygg. Bra pass. Nej, det går inte det här. Klacken där, jag vet inte. Nej. Ni måste ju möta bollen upp med huvud och titta på bollen. Det är väldigt svårt att spela annars. Kämpa hem nu. Kom igen nu, Sirius. Håll det här. Det vore så jädra skönt om vi gick vidare än, eller fick lite pengar från det här. Så tillbaks, lite klapp, klapp. Så vänd och skotta. Nej. Oj, oj, oj. Häng på, häng på, häng på. Kämpa, kämpa, Christer. Kämpa, kämpa, kämpa. Och så tillbaks till Wicks. Perfekt. Ut på kanten. Och så trycker vi på lite här. Karl. Oj, vilken bra boll till Vecchia. Snyggt. Ta ner den. Och så vänder vi bort. Vidare tillbaks. Vidare dit. Där. Ut på kant. Perfekt. Upp till Karl Larsson. Så lägger vi in den till Ogbo. Så det där stod han ju bortvänd också, Ogbo. Han vet ju inte vad han gör. Här är bollen, Ogbo. Kort. Jag tror att Moses ska vara så stark här så att han... Oj, dit. Nej. Va? Nej, men inte dit. Och så är han ju jättesnabb den här. Abdelue. Han kanske man ska kika på. Är han mittfältare? Nej, han måste vara anfallare va? Ska jag faktiskt titta på sen. Det är alltid bra att värma från grannländerna. Osh, osh. Oj, så nära va. Vidare till Arvidsson. Tillbaks till Busch Thor. In i mitten till Gustafsson. Vidare till Moses. Lägg lång. Titta ja. Och så in. Och så skott. Täckt va? Ut i hörnan. Perfekt. Slår vi in den här. Nej, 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 nej. Inte. Så. Och så lägger vi in. Nej. Mm, ja, det är klurigt att slå sådana där bara. Tokigt. Halvlek. Oj, oj. Vad är det? 10-1 i skott avslutade. Tufft just nu. Vad står det då? Vad är det för match facts? 9 skott. Fast bara 3 på mål. Vi har gjort mål på vårt skott på mål. Känns ju skönt. Får vi se till att inte tappa det här nu, Sirius. Håll er ordentligt. Håll er i skinnet, som man säger. Oj, bra, snyggt. Och så lägger vi den lång upp till Alexander Nilsson. In dit. Lägger över den. Usch, så kommer han med glidtacklingen ändå. Alltså hur farligt som helst i straffområdet. Att han nådde den. Sinnessjukt. Upp på täck, upp på täck. Vidare ut. Det är du, Karl. Det är du. Där, ta med bollen. Kom igen nu. Va? Fokus. Fokus, säger jag. Dra inte så jävla långt. Försök ju bara gå upp här. Oj, oj. Hur ska det här gå? Täck, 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 täck. Stå bara, stå bara. Stå bara, stå bara. Låt honom finta mycket han vill. Stå. Perfekt. Täcker vi ut dem. Gör att de gör misstagen. Perfekt. Oj, perfekt. Snyggt av oss. En gång till provar vi. Rakt dit och så vidare till Gustafsson. Vidare dit. Gå lite. Gå, tack. Gå. Starka Moses. Överlappen. Nej, läderlappen, överlappen. Kom igen.
Nej. Alltså Sirius, ni står ju bara och tittar nu. Någon måste ju göra en löpning där. Jag frågar ju till och med efter löpningen. Ser man att det är någon spelare i Newcastle som är på väg att bege sig. Ytterst ointressant för oss. Nu gör de en trippelbyte här. I Ålesund. Lite som vi brukar göra. Lite sådär, nu ser man. Precis som proffsen gör. Ut där. In i mitten. Tänker det som det är. Den är bra den här, för vi löper ut på kanterna. Men vi har banne med inga spelare i mitten. Titta här. Tillbaks nu Gustafsson. Så kämpa på där Alexander. Och så täcker vi upp där. Håll, håll, håll. Stå, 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 stå. Stå, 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 stå. Bort med bollen. Åh, herregud. Klackar den in i han. Jaja, okej. Okay. Vidare här. Vet ju hur öderstiget det här var förra gången att göra så här. Men jag fortsätter göra så. Tycker det är dåligt att lägga såna här långbollar. Man förlorar dem bara den här tiden. Tillbaks. In i mitten. Vänd. Tillbaks. Nu då, lägger vi den i mitten där till Obbo. Perfekt, tappa bollen. Snyggt. Hemjobbet allihopa, hemjobbet allihopa. Bra jobbat. Mitten. Kom igen Alexander, fokus. Bra. Får tillbaks bollen. Arvidsson. Nej. Kämpa Arvidsson tillbaks. Ni tappar ju bollen, jag tänker att man måste hålla undan spelaren. Tycker man ska göra. Det är inte så mycket att fråga om. Ni är ju så stora och starka allihopa. Nu är det riktig hönsgård här. Någon kliver. Kliv. Som inte får iväg skottet. Nu måste vi göra ett byte här tror jag. För nu är de urtrötta. Arvidsson. Tror jag får bytas ut. Oj, vem ska vi sätta där då? Är Andersson lite stor eller? 5-10. 5-10, 5-11. Han är ju så anfallsbenägen. Jag vill ju ha någon som är lite mer. Nej, vi tar Andersson då. Mm. Ner på backen så vi får lite löp där. Persson ut mot Ace. Så gör vi tills vidare va? Tror jag. Sam Lundholm. Inför vecka. Ja, tre byten. Precis som proffsen. Bra jobbat vecka. Bra mål. Nu lägger vi den långt, för nu vill vi inte förlora bollen. På egen plan halva, så att säga. Kom igen, håll nu. Och så hänger du med. Vem var det som sköt den? Va? Det var väl inte min egen spelare som gjorde det. Ja. Där tycker man kan hänga med på ett annat sätt. Liksom. Kom igen nu, Sirius. Låt dem inte nicka in bollen nu. Bra. Bra. Offside va? Tack. Tack och bock. Ska vi gå vidare på en talvrig, en tarvlig 1-0 från 3 minuter in i matchen. Precis rätta takter. Hålla en ledning. Det är bra träning. Nu kubbar vi. Så ut dit. Kör nu. Kör Nilsson. Visa att du är snabb. Bra följt av försvaren. Oj, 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 oj. Och så nickar vi bort den bollen. Perfekt. Och så tar alla hemjobbet. Alla måste ta hemjobbet. Hem, Nilsson. Vidare. Bra. Inte så mycket vidare. Någon är skadad. Täck upp. Täck. Wicks är där igen. Så han kommer ju bli man of the match, tror jag. Oj, får man göra fler byten? Man får göra fler än tre. Jaha, oj. Det är en sån där turnering där man får göra många som helst. Ja. Oj då. Okej. Bra, Wicks. Så skickar vi upp bollen.
Ingen spelare där. Skitsamma. Nu gäller det bara att vinna. Bra jobbat. Offside, va? Långt upp med bollen bara. Kicka iväg den. Perfekt. Ja, perfekt när bollen studsas där bredvid. Snyggt, Moses. Kanske gör ett byte mitt i också här. Sätter in Mahouli istället för Ogbo. Sirelius där då. Haglund kan vi sätta in också bara för skojs skull. Så. Nu har jag bytt massa spelare. Kan slösa lite tid. Bort med bollen. Oj, vad nära. Jarro! Spelar han inte ens komma in? Men där har vi vinsten. Vinsten i semifinalen som tar oss vidare till finalen efter den här fenomenala vändningen och skottet. Jättesnyggt. Jarro, titta vad glad jag blir. Fina skor jag har också. Snyggt. Bra jobbat. Vi ska se vad han fick för poäng här, Wicks. 8,2. Men Borstor blev matchens lirare. Bra jobbat. Oj vad vi blev utspelade egentligen. 0-0 sådär långt. På full tid. Vet inte. Jo, jag möter Lasagne igen. Alltså. Åh. Min gamla nemesis. Väldigt få mål i de här semifinalerna. Kul. Och nu har jag fått tillbaka lite transfer offer för Jesper Arvidsson. Av Hammarby. Inte en chans. Det är ju liksom precis lika mycket pengar som jag fick precis av den där försäsongsdelen. Det kommer jag neka. Reject offer. Super. Och final scout report på Simon Kärn också. Ni ser här att det är liksom Simon Kärn, han är ju då, visst, han är ju så här 69 och jag skulle kunna köpa honom för han kostar ungefär 1 miljon. 1 400 000. Men han är då på lån. Så han kan jag inte handla. Det är på alla de här. Och då antingen den här då, Irandust, som jag gärna skulle vilja ha. Han har precis gått till Häcken. Så han kan inte handla heller. Gravius är på lån. Han skor ut om Gojani. Han är ju jävligt stabil. Men han håller jag fortfarande på scoutar här. På lån. Han då, Turay. Han skulle jag ju kunna kolla på också faktiskt. Han såg ju faktiskt rätt hyfsad ut. Fast han var en striker. Nej, det vill jag inte ha. Behöver jag inga fler än Ogbo och Mahouli. Så det är lite så här. Lite mycket att titta på. Med det sagt så tackar jag er som har tittat på det här avsnittet av Ostpotten Takes on IK Sirius. Kolla lite mer till nästa gång så hörs vi då. Tack och hej!